kväll. Nu undrar ni varför TV4-nyheterna bryter partisändningen. Men det har blivit lite av vår grej att avbryta vid opassande tillfällen. Från och med i höst kommer vi även börja avbryta bröllop, begravningar och mer intima akter. Så om någon slemhostar er i örat och ni kör missionären och sneglar med ett öga på Let's Dance efter tacomyset, då vet ni att det är jag. I nyheterna ikväll. Sig. Sigisar. Ett paket sig. Ett sigpaket. Ja, fan. Där är min inköpslista. Sorry. Först inrikes ska det vara. Läkarbristen i landet har gjort att betygskraven för att komma in på läkarlinjerna har sänkts. Och nu väcks frågan. Kommer vården i och med det att bli sämre? På Sankt Görans sjukhus i Stockholm ska man precis släppa ut den första kullen nya läkare. Och överläkaren Kerstin Krantz är hoppfull. Visst, de är inte som läkare var förr, men de är ju väldigt moderna. Och där har ju vi i det gamla gardet väldigt mycket att lära. Alltså vissa bara, ni har så sopiga betyg. Men att vi skulle vara liksom dåligare än dagens läkare. Please liksom. Nej men vadå, vi har ju liksom så här livserfarenhet. Man har ju plöjt alla säsonger av Scrubs. Ja. Och House. Kerstin Krantz tycker inte att kvaliteten på AT-läkarna har sjunkit trots de lägre intagningspoängen. Bra! Dagens AT-läkare har kanske inte samma förutsättningar rent intellektuellt. Så är det ju. Men folk ska verkligen inte vara oroliga. Alltså, vi kan vara helt trygga i att lägga våra liv i deras händer. Så att det är inga... Hej, Kevin. Ja. Va? Ryan Air har igen kritiserats då det framkommit att besparingar hos flygbolaget påverkar flygsäkerheten. Med mig i studion Ryan Airs talesperson, Örjan Lut. Örjan. Ja, hej. Första frågan är, vad fan har du på dig? Det här är nya uniformen. Vi tar dem från Lost and Found-lådan. Tjänar vi några hundra kronor där. Okej. Bolaget. Ja, sorry. Men vart går egentligen gränsen för hur mycket man kan spara? Hur menar du? Ja, men det finns ingen gräns, men kan man spara en krona, då gör vi det. Ja, i och för sig. Så gör vi på fyran också. Ett litet tips. Avbryt flygningen var femte minut för att visa reklam. Och höj volymen så att de hör reklamen! Ja, det är bra. Det är bra. Det är en bra idé. Tips. Flygplansmaten, kan man kapa lite där också kanske? Det får inte kallas för mat egentligen. Så att det, alltså, grisarna äter ju inte ens det där. Nej, svårt att kapa. Kapa mer än vad ni har gjort. Tack Örjan för att du kom hit. Ja. Klädd så där. Tack. Det gjorde min dag. Ja, vad härligt, vad kul. Nu ska vi klämma in lite sport. Mod, låt mig gissa. Handboll, lite företagskorp i innebandy och så en massa Zlatan. Ja, bra gissat Bengt. Men först ett riktigt reportage faktiskt. Den senaste tiden har många svenska idrottsklubbar fått kritik för att de elitsatsar på barnen i en allt för tidig ålder. Vi följde med när fotbollsklubben Brommapojkarna hade en tryout med ett av sina unga elitlag. Spela på ytan där, han är helt fri där ju, han är helt fri, kom igen! Ah. Finns det ändå inte en risk att ni sållar ut barn för tidigt med en sån här typ av tryout? Nej, nej, utan vi i Brommapojkarna, vi är väldigt noga med att man inte ska börja för tidigt. Då, utan det är andra klubbar där ute som håller på med så här fosterträning och grejer, man kör upp en sån här i... Ja, det tycker vi är fel i alla fall. För en av pojkarna i laget har drömmen redan slagit in. Kevin, 11 månader, har fått ett kontrakt med den spanska storklubben Barcelona. Mamma Sara berättar. Nej, alltså jag hade ju nästan hållit på att ge upp hoppet. Kevin började ju så sent med fotbollen. Han var väl typ 2 månader, va? Ja, 9 veckor tror jag. Kevin, när du har bollen, vill att du kryper så långt du kan bara. Men det är ju världens chans för grabben, så nu vill man ju inte stå i vägen för. Så. Jag menar, vill de andra ha plats så får de krypa in och ta dem, va? Det är så det funkar i fotboll. Ja, det var allt från denna nyhetssändning, men vi kommer snart tillbaka och avbryter olägligt igen. Nu tillbaka till Partaj. Jag har köpt en taxfysik av dig. Har du det? Ja. Kan du ha också? Utan filter gärna. Jag kan skriva ner bara.